Mas ka tita po nogra, example ireda, upifter na do, berek na verdet av triket x, so tira may x apatil 2, adar may x apatil 3. Ni harin tigot iyan ang eksponenter na n, men, man, man tenker o man ay miliyora den her nivån, so kan man den sa man har lert siya imate et a och en iyan do. Do harin tigot iyan om dessa. Okay? So gör vi det. Så har vi a. Så har vi 3. Så tar jag med 3 upphöjt till 2. Och därmed 3 upphöjt till 3. Då har vi 3. Så tar jag med 9. Och därmed 27. Då har vi negativ 6. Och därmed 27. Alltså 3 upphöjt till 3 är 3 gånger 3 gånger 3. Inte 3 gånger 3. Okej. Okay. Kanske jag kan förklara lite. Här. Så 3. Så tar jag med 3 upphöjt till 2 betyder 3 multiplicerar med 3. Och sen 3 upphöjt till 3 är 3 multiplicerar med 3 multiplicerar med 3 betyder det. Okej? Okay? Jag gick för fort där. Och sen vi har 21. Tar vi B. Den här gången så har vi negativ 1. Så har vi negativ 1. Subtraherar med. Kom ihåg att vi har negativ 1. Så x är negativ 1. Så om du har negativ, se till att sätta in den i parentes. Upphöjt till 2. Och sen adderat med negativ 1 upphöjt till 3. Så har vi negativ 1. Subtraherar med. Så har vi så här negativ 1. Multiplicerar med negativ 1 betyder det. Okej? Okay? Adderat med negativ 1. Multiplicerar med negativ 1. Multiplicerar med negativ 1. Så har vi negativ 1 där. Så ser du att du har, jag kan använda en annan penna. Du har negativ där, du har negativ där, du har negativ där. Du har tre negativ. De som är två negativa, de blir positiva, men du har en till, så blir det fortfarande negativ där. Så negativ ett där. Och sen har du också negativ där. Tre negativa. Exakt samma där. Du har också tre negativa. 1, 2, det blir positiv då, men du har en till. Då blir det negativ 1 också. Då har jag negativ 3. Okej, ska titta på C. Då har vi 2 tredjedelar. Addera med 2 tredjedelar. Parentes. Se till att den är i parentes, därför vi pratar med x då. Inte bara 2 som är x. Det är 2 tredjedelar. Jag såg att det var fel där. Det ska vara subtraherar med. Och sen adderar vi med 2 tredjedelar. Och upphöjt till 3. Okej, okay, så har vi 2 tredjedelar. Subtraherar med. 2 upphöjt till 2 är 4. 3 upphöjt till 2 är det 9. Samma princip som vi har gjort här. Nu har vi 2 upphöjt till 3. Det är 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Det är 8. Och sen 3 upphöjt till 3 är 27 som vi har gjort i A. Okej. Okay. Nu har vi minsta gemensamma nämnaren. Då har vi 27. Så vi måste omvandla alltihop med 1 till 27. Så vi måste multiplicera 3 med 9. 9 där och 9 med 3. Då får vi 27 allihopa. Då har vi 18. Subtraherar med 12. Adderar med 8. Genom 27. De är lika redan, så skrev jag bara lång streck där och sen 27. Så 18 så tar jag med 12, det är 6. Och där med 8, vad blir det? Det är 14 av 27 eller 14 27 delar.